I det här exemplet så ska vi ta och fortsätta lite grann med stränghantering. Som ni märker så har jag en Mac just nu och jag tänkte köra ett exempel på Macen också så att vi ser precis hur likadant det är faktiskt. Under Applications har jag även på den här datorn installerat Unity. Unity är ju spelmotorn som ger mig en spelmotor och dessutom en utvecklingsmiljö för bland annat C#. In i Unity-katalogen och där ser vi att där ligger Unity för att hantera spelmotorn eller MonoDevelop som är det som vi ska köra nu. Dubbelklick på MonoDevelop för att starta den där och vi får upp programmet så... Där, Pixel Perfect. Det är jätteviktigt med Pixel Perfect så... Nu ska vi ta och köra igång ett nytt projekt. Vi tar och skapar oss ett nytt tomt projekt. Och vi ger det här projektet namnet 3.5 string. Exempelvis så tar jag och kopierar texten string så att jag har kvar den också. Och trycker på new, högerklick och add file. Jag skapar mig en ny empty file, pastar in det där namnet. Och jag är igång. I vanlig ordning så vill jag använda mig av system. Jag skapar mig en klass och pastar in namnet. Och jag vill köra igång en main-funktion på det här. Jag tar och börjar med att skapa två stycken strängar som vi kallar för F-namn och E-namn. Förnamn och efternamn helt enkelt. Och vi fyller den här med lite information också. Så där. Nu har vi då två stycken strängvariabler skapade. Jag kan då skriva ut de här strängvariablerna. Och jag vill nu skriva ut dem på det här sättet att jag vill, som man säger, konkatenera de här. Konkatenera innebär att man tar en sträng och lägger på en annan sträng. Vi tar och kör det där genom att trycka på play-knappen som nu sitter där uppe. Jag får ut precis det jag ville här. Det som jag kanske skulle vilja är att det skulle vara ett mellanslag mellan förnamn och efternamn här. Det är ju naturligtvis inget problem. Jag kan, ni gissade rätt, konkatenera in det där. När jag ska konkatenera, det vill säga lägga till en sträng i en sträng, så har vi här framför oss förnamn. Och direkt efter det så har vi efternamn. Jag skulle kunna lägga ett mellanslag till exempel där och köra. Då hade vi fått upp effekten av att det är ett mellanslag emellan. Jag skulle också såklart kunna lägga det här mellanslaget där för att få in ett mellanslag. Men jag vill ju inte göra det därför att det blir inte så himla vackert. Därför att förnamn ska ju innehålla själva namnet och likaså efternamnet. Jag vill ju inte ha att det ska innehålla några extra slasktecken så att säga i slutet. Det är just i själva utskriften som problemet kommer. Så det jag gör är att jag konkatenerar på ytterligare ett tecken och det tecknet är ett mellanslag. Så nu när vi skriver ut det så blir det precis som vi hade önskat. Förnamn, mellanslag, efternamn och detta på grund av att jag har då konkatenerat på ytterligare tecken här. Så på det där sättet så kan man då konkatenera på strängar på varandra helt enkelt. Det där med strängar verkar roligt. Vi tar och skapar oss ett par till. Vi skapar oss en sträng som vi kallar för start. Som ska vara hello. Vi skapar oss en sträng som vi kallar för part 1. Innehållande this is. Och vi gör en sträng som vi kallar för part 2 som innehåller just a test. Lägga på ett mellanslag där eftersom det här är inte någon riktig data. Det är ju mer text som vi vill skriva ut. Om vi vill skriva ut det där så kan vi återigen skriva ut start. Konkatenerar på det part 1. Och på det där konkatenerar vi på part 2. Så skriver vi ut det där och provar. Får ut namnet och sen texten hello, this is just a text.
Vi skulle kunna ta och skriva ut de här var för sig om vi önskar det. Så då skriver vi ut en sån här linje så vi ser att någonting slutar här också. Jag skulle kunna skriva ut start. Därefter part 1 och slutligen part 2. Och så kan vi se vad som händer. Du tar det där. Jag skriver ut start, vilket motsvaras av hello. Sedan skriver jag ut part 1, vilket motsvaras av this is. Och sen skriver jag ut part 2 som innehåller mellanslag just a test. Så på det här sättet så kan vi då skriva ut saker och ting på det sättet. Vi gör oss en ny linje genom att helt enkelt kopiera linjen vi hade. Så, vad vill du göra nu? Jo, det skulle ju vara lite kul att testa och konkatenera ihop de här strängarna till en egen sträng. Om vi skapar oss en sträng total och säger att sträng total är lika med start. Lika med, sa jag. Start plus part 1 plus part 2. Och sen skriver ut den där strängen. Så kan vi skriva ut strängen och vi får det precis som vi anade. Hello, this is just a test. Det vill säga det som vi hade från början. Om vi vill skriva ut de här tre som vi hade här uppe på ett lite vanligare sätt, det sättet som vi hade tidigare, så använder vi istället för write, använder vi funktionen write line, eller förlåt, istället för att använda funktionen write line som vi använde tidigare så använder vi write. Write line skriver ut någonting och efter utskriften så lägger den till ett osynligt radbryttecken i slutet. Write gör inte det. Write skriver ut en sträng precis som strängen är. Vi kan se skillnaden här. Hello, this is just a test. Och det är det som skrivs ut härifrån. Vi lägger alltså inte på något extra nyradstecken efter utskrifterna här. Tydligare blir det kanske om vi tar bort den här långa raden som vi har där. Men hela poängen är alltså att vi inte skriver ut någonting. Vi skriver inte ut något radbrytstecken efter raden. Write line innebär att vi skriver ut en sträng och efter strängen är färdigutskriven, i slutet på strängen, så skriver vi in ett nyradstecken. Men nyradstecken kan vi ju faktiskt skriva in precis hur vi vill. Det finns en mängd olika specialtecken. Ett av de här specialtecknena är backslash n. Backslash n betyder just radbryt. Så om vi tar och lägger till en backslash n på den här. Jag tar och skriver in texten radbrutet där också så vi ser var någonstans det är. Här ser vi att den här har blivit radbruten. This is just a test och sen så kommer ett nyradstecken. Ett mellanslag. Och sen så kommer ordet radbrutet om vi vill göra oss av med det där tecknet så kan vi lägga in det där. Och vi får ut texten så. Om vi vill å andra sidan radbryta lite var som helst så kan vi då lägga in det här backslash n-tecknet precis där vi önskar. Vi kan såklart ha hur många tecken radbryt av hur många radbrytstecken som vi vill. Så här ser vi att vi kan då lägga in ett backslash n för att få en radbruten text precis där vi önskar helt enkelt. Om vi vill konkatenera ihop ännu mer så skulle vi kunna skriva inte en while-sats. Vi vet inte vad while är än så länge, eller hur? Om vi vill skriva ut start part 1 part 2 som vi hade tidigare. Jag tar och suddar lite grann här så vi slipper massa utskrifter som vi faktiskt inte använder oss av just nu. Så där. Här har vi då. Som vi faktiskt använder. Nej. Jag tog bort massa saker som jag faktiskt behöver.
De där utskrifterna behöver vi inte, så de kan vi ta bort. Så där. Totalen kan vi ta bort, för den använder vi inte heller. Så där. Om vi... Vart två ska det vara? Om vi utgår ifrån det där. Hello, this is just a test. Vi kan då, precis som vi gjorde här i början, vi kan då lägga på ytterligare strängar. Vi kan konkatenera på strängar precis hur vi önskar det här. This is merely. Kan vi lägga på där och så tittar vi vad som händer. Så då får vi this is merely just a test. Nu ser vi här att vi fick ett extra mellanslag där. Det var inte vackert, det tar vi bort. Så. Så där, hello, this is merely just a test. Så på det sättet så kan vi då använda strängkonkaternering för att då konkaternera strängar på varandra. Så här ser vi rätt så tydligt att vi har flera olika delsträngar och vi konkaternerar ihop de här strängarna med varandra. Och det var ungefär det som jag ville visa i det här lilla exemplet.